Minister, Excellencies, members of IVA, honored assembly, and a warm welcome to everyone who is following this annual meeting online. An annual meeting online is a first for IVA for all the reasons we know so well. It's a great privilege and pleasure for me to welcome you to this year's annual meeting of the Royal Swedish Academy of Engineering Sciences. Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademins högtidssammankomst är härmed öppnad. Det har gått ett år sedan IVAs senaste årsmöte då vi firade 100-årsjubileet vi var alla fyllda av optimism inför framtiden och så lite visste vi om vad som skulle komma och vilket annorlunda år det blev. Men jag är trots läget imponerad och jag är tacksam över insatserna från IVAs ledamöter. Akademin har vuxit med uppgiften och ansvaret och vi har tagit oss an nya utmaningar på ett seriöst och engagerat sätt. Vi är förstås mycket glada över det fina resultatet som vår jubileumsinsamling gav. 300 miljoner kronor för satsningar på entreprenörskap och på kunskap. Visionen är att stärka Sveriges position som en ledande kunskapsnation där ett konkurrenskraftigt näringsliv är grunden för vårt välstånd. Den visionen ska vi jobba hårt med att uppnå och jag vill framföra ett varmt tack till alla er som bidragit. Jag vill också påminna om att året som gått är det första där vi på allvar får testa IVAs nya strategi i praktiken. Arbetet med IVAs nya temaråd är på god väg och kopplar nu ihop ledamöterna med akademins aktiviteter och projekt på ett betydligt bättre sätt. Och som ni såg i den här inledande filmen så har aktivitetsnivån inom IVA varit hög även i år och vi har fått kickstarta nya digitala arbetssätt. Och jag vill passa på att framföra mitt varmaste tack till alla er som engagerat er i IVAs verksamhet under året. Hur Sverige och världen nu kommer att klara coronautmaningen, ja det är nog för tidigt att säga. Men vi vet alla att effekterna har blivit både svårare, djupare och mer utdragna än vi anade i våras. Och samtidigt har vi andra globala frågor som också kräver vårt engagemang. Klimathotet och digitaliseringen är vår tids kanske största. Precis innan sommaren så presenterade vi på IVA 9 förslag för en hållbar nystart för Sverige. Engagemanget och optimismen var stor. Sverige har ofta kunnat dra nytta av att vi är ett litet land och ofta snabbare till omställning än andra större länder. Vi visade enastående entreprenörskraft vid förra sekelskiftet för 120 år sedan då grunden lades för Sverige som industrination. Nu ökar takten, förändringstakten och entreprenörskapet och vi ser många glädjande tecken på samma framåtanda idag. Nystartsprojektets första förslag, det löd för övrigt samarbeta mer inom EU. Vi ska se till att dra nytta av alla olika EU-projekt och ta del av medel som nu ställs till förfogande i olika satsningar. Och det är viktigt att vi är aktiva i översynen av EUs nya direktiv. Men handen på hjärtat. Levererar vi, får vi ut den potential som finns i samarbetet? Levererar Sverige? Levererar EU? Ja, det kanske är lite blandat. Ser vi till det senaste decenniet så har utvecklingen hållits tillbaka. Först av eurokrisen och också utav flyktingkrisen. Men vidgar vi perspektivet så ser vi att Europas ekonomi är nära nog lika stor som USAs och större än Kinas. Potentialen är stor. Så när dessa stormakter nu fokuserar allt mer på sig själva samtidigt som världen står inför stora gemensamma utmaningar så är det inte så konstigt att stödet idag för EU i Sverige nog aldrig varit starkare. 27 länder som samarbetar är starkare än var för sig. Visst finns det också en oro för att Europa blir allt mer pressat mellan Kina och USA. Men i det här finns det också möjligheter. Efterfrågan på ledarskap internationellt kommer att öka. Här kan Europa träda fram men då krävs det ett ökat samarbete och det krävs en gemensam hållning. IVAs roll det är att påverka samhällsutvecklingen och det sker genom en samverkan mellan akademi, näringsliv och politik.
Och i mitt eget perspektiv och mot bakgrund av en 40-årig karriär i internationellt företagande så kan jag bara konstatera att den här samverkan är unik och det är en viktig förklaring till Sveriges framgångar. Samverkan är också det som måste prägla arbetet både i Sverige och i EU och Europa. På så sätt så kan vi vända utmaningar till möjligheter för en ökad konkurrenskraft och för en hållbar utveckling. Kanske blir det här Europas och Sveriges allra bästa tid. Excellencies, members of IVA, Honored Assembly, the Royal Swedish Academy of Engineering Sciences takes pride in another year of contributions, benefiting society by promoting engineering and economic sciences and the development of industry. You're all most welcome to this annual meeting of the Academy. Thank you very much. År 2020, det är IVAs 101:a verksamhetsår. Den första högtidssammankomsten den hölls 1919, så det här är 100:e gången. De yttre omständigheterna för IVAs verksamhet de har ju förändrats över tiden. Men vi har aldrig ställt in en högtidssammankomst och det tänkte vi inte ens den tanken den här gången. Nu gör vi det på webben, men ni kommer att känna igen många av de inslag som är på en alldeles vanlig högtidssammankomst. Och ni kommer att få möta inte minst det efterlängtade tekniktalet. Ett tema som vi kommer att ha genomgående i dagens högtidssammankomst, det är det som Karl-Henrik var inne på och utgångspunkten i nystartsprojektet. Där ställde vi egentligen en central fråga. Hur ska Sverige kunna nå en hållbar utveckling och möta de utmaningar på vägen dit? Och vi gjorde det i perspektiv av coronakrisen. Vi ska ha 2 samtal kring det. Och vi ska ha ett som är ur generationsperspektivet. Därför har vi bjudit in och dragit nytta av studentrådet, vårt aktiva studentråd. Och vi har Karin Östman som är ordförande just nu. Du pluggar till civilingenjör i Luleå, vid Luleå tekniska universitet. Anna Adolfsson, du avgick i våras. Och du var med i nystartsprojektet och nu jobbar du på SSAB som trainee med många av de här gröna framtidsfrågorna. Och Karl-Henrik, du talade själv om din 40-åriga erfarenhet så att du får väl företräda den andra generationen. Varsågoda. Tack så jättemycket Jan. Ja, Karl-Henrik, vi har ju pratat om de här stora framtidsutmaningarna förut och särskilt i Hållbar nystartsprojektet. Och från våra samtal så tog jag med mig att det är faktiskt de beslut som vi fattar idag som kommer påverka framtida generationers förutsättningar. Men vilket ansvar anser du att dagens beslutsfattare har gentemot kommande generationer, liksom bortanför sin tid? Det är ju stort det ansvaret. Och jag är glad att vi kan på ett årsmöte inte bara blicka bakåt vad som har hänt utan titta ordentligt framåt. Och när jag var i eran ålder då kom Miljöpartiet egentligen fram som ett dåligt särintresse och alla var nog inte lika övertygade om klimathotet då. Idag så känner jag att samlingen är väldigt stark i Europa. Från EUs ledning till statsledningar i alla länderna, till storföretag, till småföretag. Vi fattar att klimathotet är reellt och alla jobbar mot Parisavtalet. Så jag tycker det känns spännande. Och vi är ju unga och precis i början av våra karriärer och just hållbarhet är en väldigt viktig fråga för både mig och Anna. Och om du hade varit som oss i början på vår resa, vilka spännande områden i den gröna omställningen hade du valt att satsa på? Jag tror att det beror lite på vad man är intresserad av. Om man tittar på dig Anna som jobbar med kolfritt stål, det är ju fantastiskt intressant och spännande. Jag tror faktiskt inte det spelar så stor roll vilket område man satsar på. Men ser man till energins utveckling de senaste 300 åren så har aldrig ett energislag, oavsett om det har varit kol eller olja eller gas eller kärnkraft eller vattenkraft eller vad det är, vuxit så snabbt som grön energi gör. Det kommer att bli kul att vara i det området. Det kommer att bli mycket möjligheter och vara spännande. Och för oss är ju klimatet och miljöfrågorna otroligt viktiga. Och det är ju också de framtidsfrågor som vi får leva med. Dels för vår egen skull men också för våra barn och barnbarns skull.
Och vad tycker du vi ska prioritera i det arbetet både på kort och lång sikt? Vad tycker du är viktigast? Ja, alltså jag tror faktiskt att för att få det här att fungera så tror jag faktiskt man måste ha ett helhetsperspektiv. Det finns nästan ingen... På grön energi så leder vi utvecklingen i världen. Det finns nästan ingen grön ny tanke som inte också har digitala inslag. Och digitaliseringen kommer att förändra vårt samhälle i grunden. Där ligger vi efter. Vi måste ifatt. Vi kommer inte att få en grön succé om vi inte har en digital succé. Och vi måste också se till att vi får vår konkurrenskraft tillräckligt stark. Jag tror nationalekonomer räknar nog med att en hel omställning för Europa kommer att kosta 1% på BNP varje år. Men vi har inte haft mer än 10% tillväxt i Europa de sista 10 åren. Det tar hela tillväxtområdet, hela tillväxtutrymmet, all reform, allt som kommer krävas i samhället. Vi måste helt enkelt bli också konkurrenskraftigare och i det ligger hela det livslånga lärandet när digitaliseringen kommer. Så jag tror den här helheten utav klimat, digitalisering, livslång konkurrenskraft, vi måste få hand i hand för att det ska gå ihop sig. Ja, och vi kommer att göra allt för att vara med på den resan. Jag skulle vilja tacka dig. Tack så mycket. Det var nog inte sista gången som vi pratar om framtidsfrågor. Det tror inte jag heller. Det tror jag inte. Tack så mycket. Sedan föregående högtidssammankomst har vi nåtts av budet att 19 av våra svenska och 4 av våra utländska ledamöter har avlidit. De har alla på olika sätt betytt mycket för akademin. Nu minns vi dem och hyllar tillsammans deras minne.
Vi tänkte återvända till frågan om hållbar nystart för Sverige och bakom den så ryms ju frågan om en långsiktig hållbar utveckling och hur pandemin har påverkat möjligheterna till en sån. Och för att göra det så har vi bjudit in en panel. I den så finns Ibrahim Baylan, vår näringsminister. Du har varit skolminister och du har varit energiminister. Du är varmt välkommen hit. Och vi har Astrid Söderberg Widding. Du är rektor på Stockholms universitet. Du är filmvetare och du har skrivit filmrecensioner i Svenska Dagbladet. Och du har varit internationellt verksam både på forskning och utbildningssidan. Och i panelen har vi också två personer som vi känner väl i IVA-sammanhang. Det är vår vd Tuula Teri och sen har vi vår preses Carl-Henrik Svanberg. Jag tänkte vi skulle börja i den ändan med pandemin. Det var en omvälvande tid i mars. Ibrahim, hur var det att vara mitt i stormens öga i regeringen? Har du varit med om något liknande tidigare i din politiska liv? Nej, inte av den här sorten. Jag har ju varit med kring en del andra kriser. Jag tror jag hade suttit i regeringen i ett par månader när tsunamin slog till. Och det var en kris av en helt annan karaktär. Så jag har upplevt genom åren en och annan. Men den här breda, djupa krisen på så många nivåer, det har jag aldrig varit med om tidigare. Kommer du ihåg vad du tänkte? Ja, det gör jag. Men även om det känns som en evighet sedan i mars så är det ju inte en evighet sedan utan det är ju lite drygt 7 månader. Jag minns att jag veckan innan det började bli väldigt akut här sa till mina medarbetare att börja ställa in åtaganden. Och de var ju lite tveksamma, men vad var detta? Men jag hade en känsla av att det här som vi hade sett i en del andra länder var på väg. Och att vi började fokusera vårt arbete. Vad händer om det här nu sker? Och då bad jag dem bland annat bjuda in ett stort antal företag. Såväl inom life science-sektorn som många av våra industriföretag och myndigheter för att se hur är läget och framförallt om det här blir värre, vad gör vi då? Och det var ju någon form av sätt, och det här var alltså i slutet av februari. Det var ju någon form av sätt att försöka förbereda sig, men jag måste ändå erkänna att även fast känslan hade börjat komma när det väl slog till väldigt konkret, då var det som att det tog tvärstopp. Astrid, du skrev i din rektorsblogg i mars att det var den största omställningen i universitetets historia. Varför skrev du det då och håller du med dig själv nu? Det gör jag sannoliken. Och jag kan väl säga att ingenting, även om vi var lite i startgroparna så blev ju ingenting riktigt som vi hade trott. Man var inställd på att det här kommer att vara till påsk och sen till sommaren och sen det blir nog hela året och nu vet vi ju inte någonting helt enkelt om framtiden. Så det har varit en enorm omställning. Och den lärdom jag tycker man kan dra av det är hur lärosätena faktiskt då sådär verkligen över natt lyckades ställa om utan att ha planerat för det. Både att ge våra utbildningar digitalt, våra kemister på Stockholms universitet startade handspritstillverkning till vården. Våra forskare, de som hade relevanta ämnen, ställde snabbt om till relevanta forskningsuppgifter för att på olika sätt bidra till forskning kring pandemin. Och det här tycker jag säger någonting om hur en kunskapsbaserad verksamhet ska styras eller kan styras. Att det är väldigt viktigt med den här förtroendebaserade styrningen som visade sig fungera så väl. Jag har varit imponerad som rektor. Sen har det ju haft, får jag väl säga, och det låter hemskt att säga, men det har också haft vissa oväntat positiva konsekvenser för de svenska lärosätena. Högre utbildning har ju hamnat i fokus mer än på väldigt länge och även betydelsen av forskning. Så på så sätt har vi ju kunnat dra nytta av det och det är förstås också ett stort ansvar att axla. Att styra universitet är inte alltid helt lätt. Hur fick du med dig ditt gäng? Det skedde helt per automatik. Det är det jag menar med en kunskapsbaserad organisation. Alla insåg att detta var akut, detta var en kris och då ställer man om över natt. Och det gäller också våra studenter, inte minst de vill jag poängtera hur otroligt flexibla de var i detta att mattan rycktes undan för de utbildningar de gick på, att de blev helt förändrade. Carl-Henrik, du var med i våras på olika seminarier. Vi hade kring nystartsprojektet, vi hade ett kring ekonomin i april och då var du inte så säker på framtiden hur det skulle bli. Du är ordförande i Volvo, när ni resonerade om den här perioden som vi har diskuterat med Astrid och Ibrahim, vad var era utmaningar? Hur såg ni på situationen då? Jag tycker Ibrahim tar ju upp en intressant aspekt om man jämför med till exempel tsunamin som är ju en typ av
kris med naturligtvis stort lidande och många enorma problemställningar. Men man vet inom 24 timmar vad som har hänt och så ska man hantera det. I det här visste vi ju inte, som Astrid säger, vi vet ju inte egentligen hur det kommer att bli. Och vi hamnade ju i det med Volvo, vad som sen blev 7 veckor utav totalt stiltje i alla våra 19 fabriker världen över och 0 i orderingång. Och ingen som helst siktdjup på vart det här skulle ta vägen. Vi gjorde, för att och tänka på din fråga till Astrid, hur gjorde vi för att få med alla? Alltså vi införde direkt ungefär runt 10 april tror jag, 10 mars, så började vi träffas i styrelsen med ledningen varje vecka. Och sen drog vi ut det där var 14 dag, men det håller vi fortfarande på med. För att alla ska förstå, vi hela tiden inte ska överraskas utan alla ska vara med i diskussionen. Det tog ju 7 veckor, sen har ju det sakta men säkert kommit tillbaka igen, men det var en märklig tid. Har du varit med om något liknande? Ja, naturligtvis var det ju så på BP och det var därför som i den krisen som vi förstod vikten av att samla alla så tätt. Så istället för 6 möten om året man träffas 1,5 dag så ses vi nu var 14 dag i 1,5 timme. Och det är bra faktiskt. Och ur det här kommer sätt som vi kommer att ta med oss och även fortsätta med efter krisen. Tola, som vd för IVA, vad tänkte du när det här drog igång? Alltså lite samma som alla andra organisationer. Att alltså vi hade ju också händerna fulla att ställa om verksamheten på det sättet att vi kan liksom leva med de där restriktionerna som kom ganska snabbt. Och vi är ju ett mötesplats, alltså mötena mellan människor och olika aktörer är väldigt viktigt för IVA. Så att nu har vi faktiskt lyckats verkligen göra som idag, liksom våra möten digitalt. Jag tror att en del av det kommer att bestå. Sen det andra som kom väldigt, väldigt starkt och är fortfarande på gång är just det här med, som Astrid också säger, att utbildningsfrågorna har lyfts på ett helt annat sätt nu, liksom på grund av att vi ser att det finns mycket permitteringar, det finns uppsägningar. Alltså vi kommer att ha väldigt mycket människor som kommer att behöva bilda om sig. Och just det här livslånga lärandet och sånt, liksom att vi måste sätta fart på den utvecklingen nu snabbare än det kanske hade varit nödvändigt om vi inte hade haft krisen. Sen kan man säga att jag är alltid lite orolig för hur det går för investeringar i forskning och innovation. Så att den oron hade jag lite grann innan vi såg statsbudgeten. Men nu är jag inte lika orolig för att jag ser att den övertygelsen ändå finns. Att trots att vi måste lägga mycket pengar på pandemin så måste vi ändå fortsätta investera i forskning, innovation och utbildning. Vi har ju nu lite perspektiv från mars och vi är lite mer optimistiska vad gäller ekonomin, även om pandemin fortfarande drabbar oss och det drabbar väldigt många och enskilda livsöden. Men Ibrahim, jag tänkte fråga dig, är det ur ditt perspektiv, har det här öppnat några nya möjligheter, pandemin, den diskussion, den kanske öppningar politiskt och annat för att göra saker som man inte kunde göra tidigare? Jag skulle säga kanske inte kunde göra tidigare, men betydligt större. Betydligt snabbare. Det jag tycker också politiskt, ur ett politiskt perspektiv, den här pandemin har visat, och som det är lite grann det som Astrid är inne på, att när det väl slår till, helt plötsligt så får du en uppställning. Du får en uppställning i myndigheten, du får en uppställning i företagen, du får en uppställning i politiken på ett sätt som ju jag tror vi har väldigt mycket nytta av också efter den här krisen. Jag menar, vi har ju vetat att vi behöver, och det tycker jag det är en styrka för Sverige, att vi behöver ställa om vårt ohållbara sätt. Både som samhälle och i företag. Vi vet att det finns enorma möjligheter inom digitaliseringen. Vi vet också att det finns utmaningar, och de utmaningarna tycker jag Karl-Henrik gick igenom ganska väl. Nämligen i en ganska snabb strukturförändring så kommer ju människor också behöva få mer av skolning, omskolning, kanske inte bara 1 eller 2 gånger utan ett flertal gånger. Allt detta jobbade vi med innan, men vad som har hänt nu det är att vi när det nu både faktiskt i näringslivet men också i samhället i stort går mycket snabbare. Ja, det ställer också krav på oss att vara både tänka större, och det vi försöker göra när vi nu lägger fram den största statsbudgeten som någon regering någonsin har lagt, men också att prioritera det här som vi pratar om. Alltså inte bara hantera krisen utan också att så för framtiden.
För att, även om det känns svårt att säga det, särskilt för människor som kanske mist jobbet eller företag som gått omkull. Men jag skulle ändå vilja att vi ändå också har perspektivet att det kan också komma väldigt mycket gott ur detta elände som vi har drabbats av. Du sa att man kunde öka takten inom vissa områden. Kan du nämna något eller några? Digitaliseringen utan tvekan. Frivilligt eller ofrivilligt är det ju så att det som vi trodde skulle komma inom en 3 till 5 år. När jag omstartade det här programmet för digitalisering för näringslivet så kunde vi inte se ett antal processer som redan pågick. Låt ta ett enkelt exempel. Efterfrågan på tryckpapper har under lång tid gått ner därför att folk mer och mer läser sina nyheter på skärm. Det har inneburit att efterfrågan på tryckpapper har gått ner med kanske 5-6% varje år. Helt plötsligt har det på 3 månader gått ner med 50%, vilket ju gör då att SCA som har varit väldigt stora på det här området varslar 800 personer. Det är klart att det där kunde vi se skulle hända över en period på kanske 3 till 4-5 år. Men nu händer det nu. Och då måste man ju hantera det nu. Och det här är bara ett exempel på det som jag menar. På samma sätt, och det glädjer mig, så är det också att det här stoppet som Karl-Henrik pratar om, som ju skedde i ett antal områden, ibland frivilligt, ibland ofrivilligt, har ju också gjort att jag upplever att många av våra företag, våra fina, stora och små företag nu har stannat upp och funderat, okej, när vi väl kommer igång igen, ska vi göra på samma sätt? Nej, alltså svaret har blivit nej. Man börjar nu också se att det kanske är lika bra att försöka nu forcera den här omställningen. Den kommer att kosta en del och det måste vi dela på. Men att ändå ta fart därför att det är inte bara bra för miljön eller det här som ibland brukar säga att ja, men det där är greenwashing. Utan fler och fler inser att det är rent ekonomiskt kallt räknat, det är det som är framtiden. Och på det sättet kan ju den här pandemin faktiskt bidra till att just det också får en skjuts och gör att Sverige kan öka takten och därmed visa att det är möjligt. Karl-Henrik, du är ju aktiv på EU-nivån i olika industriella sammanhang. Om jag frågar dig motsvarande fråga, har det här öppnat nya möjligheter på EU-nivån, hela den mobiliseringen som har skett med anledning av pandemin? Ja, det är ju tveklöst så. Och jag tycker, Ibrahim, du beskriver det här ju väldigt väl. Alltså, så är det ju. Vi har ju, som jag sa när vi pratade, Anna och Karin och jag, alltså, vi har ju förstås klimathotet som vi ska hantera. Och sen har vi digitalisering. Digitalisering kommer att ändra allting i samhället. Den typen av, och där ligger vi ju efter. Och samtidigt ska vi inte glömma heller i det geopolitiska spelet håller på att ändras. USA håller på att förändra sin roll. Och det är klart att USA-valet om någon vecka här får ju väldigt stor betydelse om det går åt det ena eller andra hållet. Men hela geopolitiken håller på att ändras och Europa behöver kliva fram. Vi behöver ha en starkare gemensam hållning, starkare gemensam uppfattning. Ser man då på själva pandemin så är det klart att i början så när alla försökte söka efter hur skulle vi klara oss och varför får vi tag i ventilatorer och då blev det lite alla för sig på något sätt. Men ganska snabbt kom ju EU samman och ur det här har ju kommit ett som heter Recovery Package, ett återhämtningspaket, ett stimulanspaket på 750 miljarder euro, 7500 miljarder. Det är alltså väldigt mycket pengar, men i och för sig då för hela EU. Där är ju utgångspunkten att 30%, 250 miljarder euro utav det här ska gå till grönt. Och 150 miljarder, 20%, ska gå till digitalt. Det hade inte hänt om inte pandemin hade varit där. Vi hade säkert hittat vägar för olika satsningar men jag tror ur det här att både EU går starkare och vi också satsar mer inom det som blir framtidsområden. Så på det sättet har det nog fört med sig. Astrid, när du och jag talades vid innan så frågade jag dig vad har det här inneburit för förändringar och möjligheter inom forskning och utbildning. Ja, forskning sa du, det nog inte påverkas inte så mycket, men utbildning påverkas. Ja, och där är det ju från början var ju alla inställda på att gå tillbaka till det normala när väl pandemin var över och det har fullständigt, det är bortblåst den tanken idag skulle jag säga. Det här är ju en enorm, inte bara utmaning utan också möjlighet för att ställa om den högre utbildningen och nu är det ett intensivt arbete som pågår med att ta tillvara lärdomar och utveckla de möjligheter som finns. Men det är också, det har förstås sina utmaningar också som exempelvis kvaliteten i utbildningar där det behövs mycket pedagogiskt utvecklingsarbete för att studenterna ska få en så bra utbildning som möjligt. Men det finns inte ens på kartan att vi skulle gå tillbaka till som det en gång såg ut.
Tola, du jobbar ju i en av regeringens samverkansgrupper kring livslångt lärande. Hur har den diskussionen påverkats av pandemin? Alltså väldigt mycket också förstås. Alltså behovet av det livslånga lärandet är väldigt, väldigt stort, kommer att öka nu efter pandemin. Och jag kan se alltså det lilla arbetet som vi har hunnit med nu sedan maj när vi började det här arbetet påpekar väldigt tydligt att det finns ett stort behov av samordning och också information om de kurserna och utbildningsformerna som den delen av studenterna som är redan arbetsverksamma, de kommer att behöva. Och sen räcker inte det här utbudet som vi har idag, utan vi måste också utveckla nya former av utbildning som passar till den arbetande delen av studenterna som måste både komma till jobbet och samtidigt utbilda sig till och få nya färdigheter. Så att jag tror att samordning och utveckling av nya utbildningar för yrkesverksamma, det kommer vi ha liksom mycket att göra med framöver. Jag tänkte vi skulle gå över och prata lite grann kring EU-nivån. Det var och EU-frågan och Europasamarbetet, du var inne på det Karl-Henrik i ditt inledande tal. I vår rapport kring hållbar nystart för Sverige så var vi kritiska. Vi tyckte Sverige utnyttjade inte möjligheterna. Politiken var inte riktigt engagerad på det som man skulle kunna vara på det här sättet. Ibrahim, var vi orättvisa? Nej, det skulle jag nog säga att det är så här. Jag tror att vi gör ju en hel del och vi är en engagerad medlem av Europeiska unionen. Men jag tror att i och med att vi också är ett land med väldigt stark innovationskraft, väldigt stark ekonomi, väldigt många bra saker som händer här, det finns en risk att vi ibland tycker att det är en gemensam marknad, vi är med i den, vi betalar vår avgift, vi är nettobetalare och så räcker det på något vis. Och så dyker det upp någon enskild fråga. Då tänker vi att den ska vi engagera oss i. Kommer jag ihåg som energiminister så var jag ju i Bryssel och argumenterade stenhårt för att vi kunde ha ett hållbart skogsbruk och använda bioenergi därifrån och lyckades också övertyga en del. Men det blir ju så att säga i varje enskild fråga. Där upplever jag och uppfattar jag att det faktiskt fanns en oro och finns fortsatt en oro. Den kan också någonting positivt komma, nämligen att oron för efter Brexit så går vi in i den här pandemin och där precis det som Karl-Henrik beskriver, alltså samordningen inom EU, inre marknaden slutade fungera, du fick saker som vi inte har sett på väldigt länge inom de europeiska länderna, man stänger gränser, man beslagtar varor med mera. Där tror jag att det var en aha-upplevelse för väldigt många inom politiken, inte bara regeringen, att attans, om det här är framtiden, vilka är förlorare då? Ja, det är klart att ett litet land beroende av utrikeshandel med öppna gränser, det är klart att vi kommer att vara de stora. Så att jag skulle säga att det där har väl ändå satt fart och vi har varit väldigt engagerade, det tror jag har märkts, inte minst i framtagandet av den här gemensamma politiken för att möta krisen. Och jag personligen är oerhört glad att det gick att komma fram. För jag ska ärligt säga att under våren kände jag en genuin oro för att det europeiska projektet höll på att slå sönder. Är det otacksamt att driva EU-frågor på en inrikespolitisk nivå, tycker du? Jag skulle säga så här att både ja och nej. Om jag jämför med den första gången jag kom in i regeringen i mitten av 2004 så är ju inte EU-frågor lika mycket utrikesfrågor längre. Det är en del av vår inrikespolitik. Det diskuteras i alla utskott på ett helt annat sätt än vad det var då. Å andra sidan har vi just haft den här, tror jag, och brett den här inställningen att det är bra att vara med och det är viktigt och så. Men det där sköter ju de andra och så nu har vi en inre marknad och så engageras vi i enskilda frågor. Jag upplever att det där håller på att förändras ganska rejält och kanske är det också som sagt rädslan för vad händer. Storbritannien lämnar, USA är som det är, Kina är som det är. Vad har vi? Ja, vi har ju vår Europeiska union och då måste vi också själva engagera oss i för att det ska fungera bättre. Jag tror att det var det som var ändå utgångspunkten i det som nu blev Recovery Package och den långtidsbudget som vi ändå till slut efter hårda förhandlingar ändå lyckades komma överens om och som nu ska utmynna en gemensam kraft framåt. Det ledarskap som Karl-Henrik Svanberg pratar om, det behövs ju verkligen globalt. Astrid, Karl-Henrik nämnde ju de stora satsningar som görs och mycket av det är ju forskning och utvecklingspengar. Är svenska universitet tycker du tillräckligt på hugget för att utnyttja de här möjligheterna?
Jag skulle säga ja och nej. Å ena sidan har vi det faktum att hela 11 svenska lärosäten har gått med i European University Initiatives, alltså bildat universitetsallianser tvärs över Europa. Och det här är ju en enorm kraft och helt imponerande tycker jag. Det är helt och hållet på eget initiativ. Det har inte funnits något politiskt tryck att så skulle ske, utan det har varit behovet av europeiska samarbeten i hållbarhetsfrågor inte minst. Men sen skulle jag säga vad gäller Horizon Europe så är vi nog dels lite oroade över eventuella skärningar eller de planerade nedskärningarna i budgeten. Samtidigt som det finns ett tydligt, vi har definitivt gjort för lite inom Horizon 2020, vi hade kunnat göra mycket mer. Men det finns en enormt ökande medvetenhet och ett engagemang i europeiska forskningsfrågor från lärosätenas sida. Ett par exempel bara är att både lärosäten Syd och Stockholm Trio har skaffat egna Brysselkontor för att bättre kunna följa med i utvecklingen och så att säga, se vilka frågor som är på agendan och vara med och forma den också. Jag bad er i förväg båda två att fundera på vad ska IVA göra bäst för att bidra i de här frågorna, långsiktiga frågorna, de här framtidsfrågorna vi diskuterar. Och Astrid, vad tycker du vi ska göra? Det vore förmätet av mig att ge IVA råd i hållbarhetsarbetet, så det ska jag inte göra. Men däremot vill jag ta en fråga som ligger mig själv väldigt varmt om hjärtat och som jag vet att IVA också nyligen då har engagerat sig i och lanserat ett nytt projekt, nämligen Framtidens svenska skola. Jag tror att det är otroligt viktigt. Fler vägar in i läraryrket, betydelsen av kompletterande pedagogisk utbildning och så vidare. Det här tror jag verkligen är en framtidens skola. Det är verkligen en nyckel också i omställningen till hållbar utveckling. Ibrahim, du är glädjande nog många gånger hos oss och deltar i många olika sammanhang, så jag vågar tro att du känner oss hyggligt väl. Vad ska vi göra för att bidra på bästa sätt? Jag är då förmäten och har inga problem att komma med råd. Det ministerstyre kan väl vara bra. Skämt åsido, det är ju så här att jag har framfört det tidigare och jag tror att det är en mycket, mycket viktig roll som IVA har. Vi lever ju i en tid där polariseringen ökar globalt, ökar egentligen i alla de västliga demokratierna så ser vi en ökad polarisering. Längst kanske det har gått just i Förenta Staterna där polariseringen under en lång tid nu har lamslagit i viktiga frågor och det gör att människor då börjar söka sig kanske mot det som är annorlunda. Den där utvecklingen har vi tack och lov inte i Sverige på det sättet, men vi ser ju tendenser till det. Och jag tror att vad IVA har gjort och vad IVA kan göra och vad IVA ur mitt perspektiv kan väldigt mycket bidra till, det är just att peka på de här stora utmaningarna. Ibland också kanske kontroversiella frågor och baserat på fakta bjuda in. Skapa en förståelse, en gemensam plattform. Sen behöver folk inte ha samma uppfattning. Men har man väl en gemensam verklighetsbild så är det mycket, mycket större. 1, att få respekt för motståndare. 2, att faktiskt kunna komma fram till en kompromiss som håller över tid. Det är väl en av de saker som jag kanske oroar mig mest för i den tid vi lever, där ju en kombination av olika saker, den polarisering som finns på sociala medier, den polarisering som vi ser i vår omvärld också kommer hit. Och skulle vi hamna i det läget som litet land att om en säger att det där är upp så måste den andra säga att nej, det är ner. Och det är det som är drivkraften snarare än att hitta lösningar. Då är jag orolig för vad som händer med hela vår samhällsmodell, med vår konkurrenskraft. Därför att det är möjligt att ett gigantiskt land som USA, världens största ekonomi, har råd med det. Det tror jag i och för sig inte heller. Men säg att det är så. Som litet exportberoende land som lever på vår konkurrenskraft skulle det vara förödande om vi låser varandra i vårt samhälle på ett sätt som gör att vi inte kommer fram i svåra frågor. Och där tror jag att IVA kan spela har spelat och kommer att ur mitt perspektiv kunna bidra väldigt mycket. Och jag hoppas verkligen att IVA inte räds att ge sig också på de kontroversiella frågorna även om de är svåra från början. IVA är en mötesplats, IVA är ett ställe för samtal om framtiden. Det har vi fört här och jag vill tacka er väldigt mycket för att era inlägg i den här diskussionen. Tack ska ni ha. IVA ger varje år ut en minnesskrift för att hedra personer som gjort ingenjörsvetenskapliga, tekniska, ekonomiska eller industriella insatser av betydelse för samhället. Det gäller personer som varit födda för minst 100 år sedan. I år är det fysikern och nobelpristagaren Lise Meitner som vi uppmärksammar, och författare till festskriften är Anders Barany och han presenterar Lise Meitner och hennes gärning i ett filmat inslag som vi ska visa nu.
Lise Meitner föds i Wien 1878 i en judisk familj med rötter i Tjeckien. Pappan är den första med judisk bakgrund att studera juridik och har öppnat ett advokatkontor på en fin adress. Vid 23 års ålder tar Lise Meitner studenten som privatist och börjar läsa fysik på Wiens universitet, där kvinnor inte släpptes in förrän 1890. En av hennes lärare är den legendariske Ludwig Boltzmann. På hösten 1938 upptäcker Lise Meitners 2 medarbetare i Berlin, Otto Hahn och Fritz Strassmann, att neutronbestrålning av uran inte ger tyngre atomer utan att urankärnan klyvs i 2 stora delar. Lise Meitner och hennes systerson Otto Robert Frisch ger en teoretisk förklaring till hur detta kan ske och visar att väldigt mycket energi frigörs. Alla 4 nomineras till Nobelpris i både fysik och kemi i olika kombinationer. Då nazisterna får makten i Tyskland 1933 påbörjas utrensningen av akademiker med judisk bakgrund. Lise Meitner kan dock stanna kvar eftersom hon är österrikisk medborgare. Men 1938 annekterar Tyskland Österrike och Lise Meitner blir automatiskt tysk medborgare och måste lämna sin tjänst. Hon går i landsflykt i Sverige och bosätter sig i Stockholm. Hon får en arbetsplats på Manne Siegbahns Nobelinstitut för fysik i Frescati. Som den 3:e kvinnan väljs Lise Meitner på hösten 1945 in som så kallad utländsk ledamot av KVA. Samma höst beslutar KVA att 1944 års sparade Nobelpris i kemi tilldelas Otto Hahn ensam för upptäckten av tunga atomkärnors klyvning. Att Lise Meitner uteslöts har debatterats till och med i en teaterpjäs av den norske vetenskapshistorikern Robert Mark Friedman. Pjäsen har spelats på Nobelmuseet och även i Sveriges Radio 2004 med mina kommentarer. Som en vandrande student lämnar Lise Meitner den judiska församlingen, låter döpa sig och flyttar till Berlin 1907. Där vill hon fortsätta sin fysikforskning med ekonomiskt stöd av sin pappa. Hon blir invald i den fysikaliska föreningen och får kontakt med den 1 år yngre kemisten Otto Hahn. Han söker en fysiker som är intresserad av radioaktivitet och de påbörjar sitt 30-åriga samarbete 1908, samma år som hon själv fyller 30. Redan 1918 publicerar Hahn och Meitner upptäckten av det nya grundämnet protaktinium, PA, ett tungt radioaktivt ämne med atomnummer 91. För denna upptäckt föreslås de upprepade gånger till Nobelpris i kemi och Lise Meitner erhåller professors namn. Läs gärna mer i Bengt Folkmans utmärkta bok. Vid 27 års ålder disputerar Lise Meitner på en avhandling om värmeledning och blir den andra kvinnliga doktorn i fysik i Österrike. Hon blir vän med Sveriges första kvinnliga fysikdocent, Eva von Bahr. Meitner samarbetar bland annat med Paul Ehrenfest och Stefan Meyer. Den senare har tillgång till 4 gram radiumklorid och intresserar henne för studiet av radioaktivitet. När Lise Meitner är 82 år gammal flyttar hon till Cambridge för att komma närmare sina släktingar. Efter att Otto Hahn avlidit sommaren 1968 avlider även Lise Meitner vid 89 års ålder. Hennes efterlämnade papper finns vid Churchill College där arrangören av jubileumsutställningen i Berlin, Just Lemmerich, hittat mycket av intresse. Eftersom Lise Meitner var osäker på att få en anställning som fysiker
genomgår hon 1905 lärarexamen i matematik och fysik och undervisar ett år i en flickskola. Att Svenska Fysikersamfundet använder hennes namn för ett arrangemang riktat till kvinnliga och manliga gymnasister skulle hon säkert ha uppskattat. Lise Meitner flyttar över till KTH 1947 och blir svensk medborgare 1948. Inom KVA överförs hon till svensk ledamot och blir då KVAs andra svenska kvinna. Under 1950-talet får hon många utmärkelser och hedersbetygelser. Hon reser bland annat till USA och umgås flitigt med studenter och unga forskare och speciellt med kvinnliga sådana. Jag vill hedra Lise Meitner med en tyst minut. Ett varmt tack till Anders Barany både för skriften och för presentationen. Och om ni funderar över ljudet så var det här ett tecken på det nya digitala normala. Anders satt ner i Skåne Tranås på Österlen och läste in detta och vi gjorde produktionen här i Stockholm. Ni som är intresserade av minnesskriften och den är väl värd att läsa, ni kan beställa den från oss. Ni skriver bara ett brev till oss. Ni kan hämta den i vår reception på Grev Turegatan 16. Eller ni kan ladda ner den från webben. Varje år delar IVA ut medaljer för att hedra ledamöter inom akademins verksamhetsfält. I år har akademin beslutat att dela ut 3 guldmedaljer för förtjänstfull gärning inom akademins verksamhetsfält och en stor guldmedalj till synnerligen framstående gärning inom akademins verksamhetsfält. I år kan vi inte hylla våra medaljörer på det högtidliga och festliga sätt som vi vill. Det hoppas vi kunna göra om ett år i Stadshuset som vanligt. Men akademisekreteraren Johan Weigelt, han kommer att presentera motiveringarna för medaljerna och vi kommer att få möta dem i korta filminslag. Varsågod Johan. Akademins guldmedalj tilldelas professor Kristina Edström för hennes banbrytande batteriforskning som innebär att världen har kommit närmare en lösning för energilagring som är av största betydelse för samhället. Utvecklingen under hennes ledning av nästa generations batteriteknik med betydelse för fordonsindustrin är världsledande. Hennes förmåga att inspirera och vägleda unga har framgångsrikt byggt en stark forskargrupp. Jag tror att min forskning har nästan aldrig varit så här het som den är nu. Och att se nu det enorma intressen och betydelsen den har för vårt samhälle är ju otroligt stimulerande. Sverige har ju också en sorts vision om att man ska bli ett fossilfritt land, kanske först i världen. Och har man inte koll på sina battericeller och den tekniken, då har man svårt att göra många av de här elektrifieringsstegen som är ett steg då för att nå det här klimatneutrala. Jag tror att en anledning till vår framgång kan vara att vi startade tidigt och att vi fick tidigt på något sätt en känsla för vad de viktiga frågorna att studera. Sen har ju batterifrågan varit ökentråkigt en period och då har vi lyckats hålla i för gjort bra forskning. Och då har man liksom överlevt att det går mode i forskningsfrågor också. Vi har också jobbat väldigt mycket gränsöverskridande. Tittar du på min forskargrupp så består den inte bara av kemister utan jag har fysiker, jag har ingenjörer, jag har beräkningspersoner. För det finns inte en metod eller ett sätt att förklara vad som händer. Och det där sättet att jobba och utveckla metoder för det tror jag har varit en framgångsfaktor som gjort att det är vissa saker som man internationellt ber med att komma ut och prata om från vår forskning då. Och jag är väl en sån här som hela tiden pendlar av att jag måste få jobba med människor och få jobba med atomer. Och att kombinera det där är ju otroligt spännande. Och jag tror att det här att du ägnar dig åt ganska så grundvetenskapliga frågeställningar. Men när jag har tillämpningen och att det kan bli något på riktigt så nära. Att det är något så tilltalande för mig som person då.
Ja, det känns ju lite omtumlande. Här blir jag prisad på det här sättet när vi är så många. Jag får ju ta det som ett tecken på att det är vår gemensamma ansträngning som har lett till det här. Jag hoppas det ska inspirera de unga att det går att göra saker. Man blir ju glad. Akademins guldmedalj tilldelas professor Fredrik Bäckhed för hans framstående mikrobiologiska forskning om sambandet mellan tarmens bakterieflora och människans ämnesomsättning och hälsa. Detta i kombination med att utveckla produktionsteknologi och metoder för nya behandlingar samt att aktivt förmedla kunskapen till allmänheten. Mina personliga drivkrafter är ju egentligen två. Den ena är att jag alltid varit extremt nyfiken och försöka förstå biologiska samband. Hur saker interagerar och vad det får för effekter. Sen den andra är att ha som vision att kunna hjälpa en människa eller bota en människa eller förhindra sjukdom hos en människa. Att just komma från en idé till en produkt är en väldigt lång process och kräver mycket tålamod. Att vi är en grupp där vi har 13 nationaliteter och olika bakgrunder, allt från mikrobiologer till fysiologer och läkare, som gör att man får en kritisk massa av människor och en väldigt intressant miljö att arbeta i. Och alla här är ju väldigt viktiga just för att få fram de här produkterna och idéerna. Att våga diskutera som i en familj, att man håller ihop utåt, men samtidigt kan man diskutera inom gruppen, vilket jag tycker är väldigt viktigt. Jag har varit intresserad av naturen hela tiden och det kom egentligen från min morfar först. Och sedan så hade jag en fantastisk gymnasielärare i Felix Schultze på Kattegatt-gymnasiet i Halmstad. Som var en ung kemi- och biologilärare som verkligen fick in mig på det här spåret. Och jag började med en bana på kemi- och biologi-gymnasielärarlinjen i Linköping innan jag hoppade av till att bli doktorand och forskare. Hemligt, men det blir guldmedalj, vet du. Guldmedalj? Ja. Vad är det för guldmedalj? Jag ska få en guldmedalj. Nej. Ja. Som forskare nu så utvecklas man ju som människa också. Att först var det kanske att man ville slå sig fram och bli en världsledande forskare och en väldigt stor drivkraft. Och sen ändras den till att jag skulle vilja kanske försöka satsa mer på att hjälpa människor. Att den forskningen vi bedriver kanske inte nödvändigtvis behöver vara den mest flashiga, men den ska leda till mer en terapi. Och nu så börjar vi känna lite att det blir väldigt viktigt att kunna kommunicera den forskningen vi gör till allmänheten. Och framförallt kanske rikta sig mot yngre. Precis som Felix var en drivkraft för mig på gymnasiet, att kunna kanske inspirera unga människor att satsa på forskning. Akademins guldmedalj tilldelas civilingenjör Åsa Bergman för hennes stora förmåga att leda samverkande specialister inom arkitektur och teknik och att utveckla ett ledande konsultföretag inom samhällsbyggnad i Europa. Med starkt driv bygger hon en inkluderande företagskultur med jämställdhet och mångfald på alla nivåer i övertygelsen om att så byggs ett hållbart samhälle. Sweco är ett stort företag med verksamhet i många länder och det är väldigt många kompetenser som ska fungera tillsammans. Vi har jobbat mycket med att skapa en företagskultur som är gemensam med starka värderingar, där öppenhet och transparens och ett sån typ av ledarskap i verksamheten som jag tror att de flesta medarbetare uppskattar. Så det handlar mycket om att fundera på hur respektive individ trivs på sin arbetsplats, utvecklas på sin arbetsplats, men också i teamet. Hur får man ett team att fungera på ett optimalt sätt så att det stärker oss? Då får man allas bidrag i den riktningen som man vill leda sin verksamhet. För Sweco som jobbar med samhällsutveckling så måste vi vara relevanta för våra kunder i våra kundprojekt. Och det betyder att vi behöver spegla samhället där ute. Vi kan designa rätt typ av lösningar och vi kan förstå de olika kundernas behov och vi förstår samhällsfunktioner på ett mycket bättre sätt än om vi är för homogena. Och det är ju en av mina drivkrafter. I hjärtat så vet jag och känner och bär med mig att skapa en jämställd och en mångfald arbetsplats med starka heterogena team.
gör att vi blir bättre och mer lönsamma än alla andra. En medalj från IVA är ju det yttersta när det gäller att tänka ingenjörskonst. Och jag är själv civilingenjör i botten och min far är ingenjör och jag har jobbat med samhällsbyggnad hela mitt liv. Och då i kombination med att få en sån här utmärkelse, det känns fantastiskt. Akademins stora guldmedalj tilldelas hedersdoktor Marcus Wallenberg för hans utomordentliga insatser för svenskt näringsliv, entreprenörskap, vetenskaplig utveckling och svensk innovationskraft, integrerat med hans starka samhällsengagemang. Han har varit strategiskt pådrivande i utvecklingen av globala relationer och samspelet mellan universitet och näringsliv. Jag är, som jag kanske även tidigare generationer i den här familjen, är lite av en teknologifreak och tror på att det här kommer att driva mycket av Sverige framåt. Och det kommer ifrån vårt engagemang på forskningssidan, men det handlar också om att det är verkligen spännande med dem som försöker att driva företag och utveckla dem. Sen så är det så att av historiska skäl kan man säga det att min familj har arbetat med entreprenörer under väldigt lång tid. De lever för sin passion och därmed tar de en risk. De kanske lämnar ett annat arbete, de kanske gör det i en ekonomisk risk. Då måste man också se till att det finns incitament och förutsättningar för dem att lyckas. Och det driver alltså inte bara ekonomisk utveckling utan det driver också teknologisk utveckling. Någonting som Sverige har excellerat i över tiden. Man får inte glömma det att många stora företag finns här. De startades för många år sedan. Väldigt få företag har vuxit i Sverige under de senaste decennierna. Ska vi hjälpa till med att skapa jobb och välstånd och exportintäkter etc. då krävs det att det kommer upp fram nya företag. Så att om det finns en möjlighet att vara med och hjälpa till här, till exempel genom Prins Daniels entreprenörssatsning och så vidare genom IVA, då ska man verkligen anamma det och försöka det. Det är för att jag tror att det här är någonting som kommer fortsätta att göra Sverige spänstigt. Och det är någonting som jag tror väldigt mycket på och som intresserar mig. Vi har hunnit fram till den sista punkten på högtidssammankomsten, tekniktalet. Det är ett uppskattat inslag både här på själva högtidssammankomsten och i många andra sammanhang, också långt utanför IVAs kretsar. Det hålls av IVAs vd, professor Tuula Teri. Kära ledamöter och alla ni andra som sitter framför en skärm. Ändå sedan 1920 har Ingenjörsvetenskapsakademins vd vid högtidssammankomsten hållit tal om teknik. Välkomna till årets upplaga av framsteg inom forskning och teknik. I våras gick vården, lärosätena och många företag till gemensam offensiv mot covid-19. Med kreativ och mycket snabb omställning riktades resurser och kompetens till innovativa lösningar. Det är häpnadsväckande vilken omställningsförmåga vi har när vi måste. Här kommer några exempel. 17 mars rekommenderade Folkhälsomyndigheten undervisning på distans för lärosäten och gymnasieskolor. Genomfört en dryg vecka senare. Permitterad Scania-personal hjälper Getinge att tillverka respiratorer. Sofia Hubers forskargrupp på KTH ställer om och utvecklar test för antikroppar. Knut och Alice Wallenbergs stiftelse bekostar coronatestning på Karolinska institutet och ger SciLife Lab möjlighet att snabbt finansiera nästan 70 forskningsprojekt. Sekab levererar handsprit gjort av skogsetanol till Örnsköldsviks sjukhus. Och kemister på Stockholms universitet blandar handsprit till Danderyds. Vid Högskolan i Borås genomförs den första disputationen vid videolänk den 7 april.
Trioplast i Smålandsstenar ställer om produktionen för att leverera skyddsutrustning. Electrolux, som gör dammsugarpåsar i Nygård, startar dagen efter midsommar tillverkning av CE-godkända andningsskydd. Det var några prov på vad kraftsamling och kreativitet kan åstadkomma när faran hotar. Med den mycket snabba tekniska utvecklingen i världen och stora globala utmaningar måste vi nu kunna behålla den förmågan. Förmågan till nytänkande och nyttiggörande av forskningsresultat är nödvändig. Och inte bara just nu för att slå undan fötterna på viruset, utan även många andra svåra sjukdomar kan bekämpas med modern teknik. Det några år gamla Solna-företaget VOC Diagnostics utnyttjar kunskap om hundarnas känsliga nosar. De kan, när de luktar på ett blodprov från en kvinna, avgöra om hon har äggstockscancer. Företaget har omvandlat hundarnas förmåga till en elektronisk nos som upptäcker den allvarliga cancerformen i ett tidigt fas. Produktutveckling pågår liksom en större klinisk studie. På Uppsala universitet har forskarna utvecklat en datoralgoritm för att identifiera nya behandlingar mot svåra sjukdomar. Algoritmen vägde tillsammans stora mängder genetisk och farmakologisk information från europeiska och amerikanska sjukhus och universitet. Resultatet blev förslag på nya, helt oväntade behandlingar mot till exempel nervcancer hos barn. Och dessa borde kunna påverka sjukdomarnas grundmekanismer, påstår forskarna. Hjärnan kan drabbas av stroke och Umeå-företaget Brain Stimulations har utvecklat teknik för interaktiv hjärnträning. Med den nya tekniken kan stroke-drabbade patienter snabbt komma igång med sin rehabilitering. Forskning inom neurovetenskap, senaste VR- och AR-teknik och speldesign är grunden. Träningsuppgifterna stimulerar specifika områden i hjärnan, 3D-spelmiljö och samspelet mellan ljud och musik frigör ämnen som förstärker hjärnans förmåga och signaltrafik. På väg mot marknaden och människokroppen är ett nytt gummiliknande material med unika egenskaper. Det är utvecklat på Chalmers och kan ersätta mänsklig vävnad. Basen är densamma som i plexiglas, ett material som är vanligt i medicinstekniska applikationer. Forskarna var egentligen på väg att utveckla någonting som är hårt och benliknande, men resultatet blev helt annat. Ett mjukt, flexibelt och extremt elastiskt material. Det går att injiceras och föras in med titthålskirurgi och kan dessutom vara antibakteriellt. Materialet kan ersätta nedslitet brosk eller användas inom plastikkirurgi. Antibiotikan är vårt viktiga vapen mot illasinnande bakterier. Men idag har vi problem med att många bakterier är resistenta. Genom att låta en sofistikerad algoritm och maskininlärning göra omfattande kemiska analyser har forskare på MIT i Boston hittat en ny typ av antibiotika. Det har visat sig att vara effektivt mot flera tidigare resistenta bakterier och även sådana som ingen idag känd antibiotika klarar av. Men också nya rön om syrade grönsaker kan komma till pass. På Örebro universitetet har forskare upptäckt att en peptid som bland annat finns i just syrade grönsaker kan återuppväcka effekten av äldre antibiotika. Och detta vid 100 gånger lägre doser, vilket också minskar risken för antibiotikaresistens.
En första användning av kombinationen peptid och antibiotika kan bli sårförband. Utvecklingen pågår. Myggor är så här års inget stort problem, men det kommer fler somrar och fler myggor, det vet vi. Det går att gillra effektiva fällor. Lite syntetiskt geosmin i en bunke med vatten blir oemotståndligt för dräktiga mygghonor. Men det finns ett problem. Det syntetiska geosminet är svårt att få tag på och kostar runt 1 miljon kronor per gram. Det räcker visserligen till en stor mängd fällor, men forskare i Lund har tillsammans med kollegor i USA upptäckt en betydligt enklare och lika effektiv blandning. Saften ur rödbetsskal som innehåller naturligt geosmin. Och mygghonorna känner ingen skillnad. AI, maskininlärning och VR är möjliggörare som rätt använda kan göra livet enklare och mer effektivt för oss alla. Endast fantasin sätter gräns för vad som kan utvecklas i den digitala världen. Lyckad digitalisering förutsätter snabb datakommunikation i komplicerade och energikrävande nätverk med många olika frekvenser. Ericsson är en av de världsledande aktörerna. I mars började bolaget utvärdera sitt nya mycket lilla chip. Det är utvecklat med 7 nanometers tillverkningsteknik som tillhör den mest avancerade som finns i analog digitala signaler. Ju mindre transistorer och chip, desto lägre energibehov. Chippet är enligt bolaget ett tekniskt genombrott med många fördelar. Den största är kanske att trafiken i radion kan fyrfaldigas och detta utan att det går åt mer energi. Vårt digitala livsstil kräver att stora mängder data transporteras genom fiberoptiska kablar. Peter Andreksson på Chalmers har nyligen kommit fram till hur systemen kan bli mer energieffektiva. Mest energigivande i de integrerade kretsarna som kompenserar störningar och brus. Forskarna har nu lyckats utveckla chip där kretsarna i sig själva är optimerade. De nya chippen använder 10 gånger mindre energi än de integrerade kretsar som vanligen används i optiska system. Visste ni att Sverige har sin egen kärnurmakare på internet? En av de bästa i världen till och med. En av företaget Netnords uppgifter är att se till att klockor på internets anslutna apparater visar rätt. Det är forskningsinstitutet RISE som bestämmer vad som är rätt tid på internet i Sverige. Men Netnord både utvecklar och driver de server och mjukvara som gör att klockorna fungerar. Och inte nog med det. I våras blev Netnords protokoll för säker internettid internationell standard. Minskad energianvändning med bibehållen effektivitet är gynnsamt för klimatet. Alla ansträngningar för att till exempel göra digitala tillämpningar energisnåla är alldeles utmärkta. Men el kommer vi att behöva och det är säkerligen mycket mer än idag. Därför måste elen vara klimatsmart och den måste kunna lagras. Ett hett område är batterier. En ny typ av aluminiumbatterier öppnar för storskalig lagring av sol- och vindkraft. Batterier är dubbelt så energitäta som sina föregångare och görs av råvaror som det finns gott om. De kan troligtvis minska både produktionskostnader och miljöpåverkan. I tidigare aluminiumbatterier används aluminium som anodmaterial och grafit som katodmaterial. I de nya aluminiumbatterierna har grafiten ersatts mot ett nanostrukturerat organiskt katodmaterial.
Målet är att de nya batterierna ska bli ett verkligt komplement till litium-ion-batterier. Bakom konceptet står forskare på Chalmers tillsammans med kollegor vid National Institute of Chemistry i Slovenien. Att batterier behövs är det ingen tvekan om. Och om de kompletteras med bränsleceller blir det ännu bättre. I eldrivna fordon kan vätgasdrivna bränsleceller göra en stor nytta. En hake är förstås att den nödvändiga katalysatorn är mycket dyr då den innehåller ädelmetallen platina. Men det behöver inte vara så. Efter många år av forskning har Anders Palmqvist på Chalmers utvecklat en ädelmetallsfri katalysator som är patenterad i 7 länder. En första fullskalig prototyp är testad med gott resultat. Hållbart, billigare och bra för klimatet. Visst är elektrifiering ett utmärkt sätt att förhindra att klimatet blir varmare med förödande konsekvenser. Batterier i all ära, men allt vi tillverkar och konsumerar måste vara hållbart. En vara med jungfruliga material får inte hamna i soporna. Alla behöver vi kläder, men när våra plagg börjar bli slitna hamnar de flesta i soporna och förbränns. Inte särskilt smart. Men återvinning av textil är knepigt då mycket av textilerna är av blandmaterial. Södra har utvecklat en lösning som möjliggör cirkulära flöden för textilier som består av den vanliga blandningen av bomull och polyester. Med den nya tekniken skiljs bomullen från polyester i en kemisk process. Bomullsfibern blandas sedan in i bolagets skogsbaserade dissolvingmassa som kan sedan bli viskos eller lyocell. Klimatproblemen kräver många lösningar. Att fånga och lagra koldioxid är en. I slutet av maj startade på Prems raffinaderi i Lysekil Sveriges största testanläggning för infångning av klimatgasen. Energimyndigheten och norska Gasnova bidrar till finansiering. En fullskalig CCS-anläggning skulle minska utsläppen från raffinaderiet med 500 000 ton årligen. Och vid Värtaverket i Stockholm pågår sedan i slutet av förra året försök med att fånga biobaserad koldioxid. Kanske kan ett nytt material utvecklat i samverkan mellan Chalmers och Stockholms universitet komma till god nytta när det gäller att fånga in koldioxid. Materialet i fråga är ett biobaserad hybridskum med högt innehåll av zeoliter. Materialets porösa öppna struktur gör förmågan att suga upp koldioxid väldigt stor. Det är relativt billigt och har så låg vikt att den kan stödjas upp av en blomma. Bäst är förstås att inte alls släppa ut koldioxid, eller i varje fall så lite som möjligt. Det är målet med Hybrid. Hybrid är ett projekt som SSAB, LKAB och Vattenfall för 4 år sedan bestämde sig för att svensk stål ska vara fossilfritt. Vätgas ska ersätta kol i de energikrävande processerna. Lyckas projektet är masugnarnas 1000-åriga saga slut och de totala svenska utsläppen av koldioxid minskade med 10%. Den sista augusti invigdes Hybrids världsunika pilotanläggning i Luleå. Martin Pei är teknisk direktör på SSAB och han är också Hybrids pappa. Det har varit oerhört inspirerande sedan vi startade Hybrid-initiativet 2015. Sen har det varit en enda lång lopp nästan för mig att det har varit otroligt spännande. Det blir fler människor engageras och nu får vi också gå in väldigt skarpt att vilja bygga den första industriella produktionsanläggningen. Vår plan är att börja leverera
fossilfri stål på marknaden 2026. Så därför så måste jag jobba väldigt fokuserat för att leverera den i tid. Hela den här hybridsatsningen har ju otroligt spännande synergieffekter i övrig samhället också. Om vi pratar med vätgasen först. Satsningen som vi gör nu kommer att hjälpa till med att göra vätgasen möjligt tillgänglig till flera andra sektorer. Så om vi kan få till det så att produktionskostnaden för vätgasen kan gå ner genom stora satsningar på produktion och även hantering och lagring av vätgasen, så kan ju vätgasen användas i andra industrier. Till och med också användas som då ersättning av drivmedel till då fordon. Rollen som hybrid kan spela i närtid, det är ju att verkligen driva på uppskalningen av vätgasbaserad då järn- och stålframställning. Och det kommer ju då möjliggöra så att SSAB kan bli det första stålbolaget att kunna leverera fossilfri stål, och Sverige kan skaffa en ledande position i världen för att i framtiden kan både exportera fossilfri stålprodukter men också att kunna leverera den här tekniken till övriga världen. Så det känns fantastiskt roligt och inspirerande, och jag tycker också det här är värdefullt för vi som vanlig människa, men också för framtiden, så att vi bygger en hållbar värld. Lycka till nu, Martin. Det mesta går att återvinna, till exempel bioslam som är en restprodukt när man tillverkar kartong. I samarbete med Stora Enso i finska Heinola har svenska Seagreen byggt världens största fullskaliga anläggning för detta. Där förvandlas det genomvåta slammet till biokol, ett alternativt bränsle för bruket. Biokolet minskar utsläppen av koldioxid med runt 2500 ton per år. Seagreens patenterade teknik är baserad på hydrotermisk karbonisering. Den härmar naturens sätt att omvandla organiskt material till kol. En skillnad är förstås att naturen behöver miljontals år för sin process. Seagreens tar 1 timme. Näringsämnen i vanligt avloppsvatten kan också tas tillvara. Det har många reningsverk insett. Mest handlar det om fosfor, vilket är förstås utmärkt. Men det kväve som finns i smutsvattnet är lite bortglömt. Återvinning av kväve är viktigt eftersom produktion av kvävegödsel har höga utsläpp. Företaget Ecobalans är enligt dem själva först i världen med en kommersiell teknik för att ta hand om kvävet. Resultatet blev en produkt i fast form. Och nu finns det en pilotanläggning på Hammarby sjöstadsverk i Stockholm. Naturligtvis kan jag bara ta upp mycket få av alla de framsteg som görs även nu när vardagen präglas av pandemi och restriktioner. Och hur länge det här kommer att pågå vet jag förstås inte heller. Men en sak vet jag tvärsäkert. Utan kvalificerad utbildning skulle det inte bli några framsteg alls. Att utbildning är avgörande på den tuffa arbetsmarknaden är något som allt fler unga har insett. När ansökningarna till landets lärosäten summerades i somras har jämfört med förra året antalet sökande ökat ordentligt. Och många studenter lockas glädjande nog till tekniska utbildningar. Men numera räcker det inte med en examen från högre utbildning. Behovet av fortsatt utbildning, det vi kallar det livslånga lärandet, är och kommer att vara stort för de allra flesta. Nyligen lanserade Högskolan Väst, Linnéuniversitetet, Mälardagens högskola och Örebro universitetet tillsammans en webbplats. Där visar de upp högskolekurser som är anpassade för yrkesverksamma inom industrin. Webbplatsen underlättar för dem som söker en lämplig utbildning. Initiativet finansieras av Vinnova.
Skolan är ändå alltid första steget i en individs utbildningsresa. Och skolor som undervisar utomhus kan förvänta sig en rad positiva effekter. Kanske inte så kul just den här årstiden. Men förutom minskad risk för smittspridning visar forskning från Sveriges lantbruksuniversitet att studier i utemiljö snabbt förbättrar elevers koncentration, arbetsminne och studiemotivation. Men innan det alls är dags för skola behöver barn ett språk. Anette Sundqvist på Linköpings universitet studerar utvecklingen hos barn från 9 månaders ålder. Hennes forskning visar att föräldrars användning av digitala medier kan leda till att barnen utvecklar sitt språk onödigt långsamt. Språkutveckling handlar ju inte om hur många ord barn hör, utan då skulle det räcka med att sätta dem framför tvn. Istället är det antalet ordbyten med föräldrar som är det viktiga. Enligt Anette Sundqvist är det jätteviktigt för små barn att någon säger saker som titta på dina skor samtidigt som man tittar på barnets skor. Och det gör inte föräldrar som nätsurfar för mycket. Utbildning från förskola och upp genom stadierna till en akademisk examen lägger en grund för att Sverige ska vara ett kunskapsnation i framkant. En annan grund är innovativa företag, nya såväl som de stora giganterna. Den blivande tillverkaren Northvolt är ett lysande exempel på hur en innovativ, beslutskraftig och envis entreprenör, Peter Karlsson i det här fallet, kan skapa nya storföretag. Fabriken i Skellefteå byggs nu och den ska producera batterier till 300 000 elbilar. Jag vill gärna se fler sådana initiativ, tack. Ett gynnsamt klimat för entreprenörskap är A och O för att Sverige ska fortsätta att vara en framgångsrik nation. Kvinnor med företag som söker kapital från offentliga svenska finansiärer får i snitt 20% av det de frågar efter. Män i samma situation får drygt hälften. Det visade professor Malin Malmström tidigare forskning vid Luleå tekniska universitet. Men hennes nya resultat pekar på att de företagande kvinnorna förbättrar sina chanser om de styr bättre över dialogen med finansiärerna. Och Malin Malmström råder kvinnliga kapitalsökare: undvik att framhålla riskbenägenhet. Sådant ger endast positiva effekter för män. Berätta istället hur de uppsatta målen kan nås. Inte om hur fallgropar kan förebyggas och undvikas. Denna forskning borde sannoliken leda till att dessa finansiärer funderar på begreppet fördomar. All fantastisk ny teknik som skapas i Sverige är förstås intressant. Men det är också viktigt hur man berättar om nyheterna. När Volvo lastvagnar i våras presenterade en ny serie lastbilar med flera förbättringar valde bolaget att handfast visa vad det betyder med en film, Tornet. 4 lastbilar staplades på varandra och toppade stapeln gjorde Volvo lastvagnars VD Roger Alm. Det hela blev möjligt tack vare att anläggningslastbilen med en ny 38 tons boggi kunde bära de andra lastbilarnas vikt. Också Scania tänker framåt. Företaget har tillsammans med bland andra Uppsala universitet undersökt om solcellsdrivna lastbilar kan vara något. Resultatet visar att solcellerna kan bidra med 5-10% av bränsleförbrukningen. Med smart användning av solenergi i en hybrid kan bränsleförbrukningen minska ännu mer. Och i det soliga södra Europa skulle minskningen bli den dubbla. Vinnova stödjer utvecklingen.
På Björkö i den göteborgska skärgården finns sedan slutet av april det första vindkrafttornet helt byggt i laminerad trä. Det ska användas för forskning och testning av effektiv och hållbar vindkraftsteknik. Träkonstruktionen är stark som stål, billigare och klimatneutral. Trätornet sänker koldioxidutsläppen vid tillverkningen med minst en fjärdedel jämfört med motsvarande ståltorn. Bakom bygget finns utvecklingsföretaget Modvian. Redan under 2022 kommer det första trätornet i kommersiell skala att byggas. Energibolag på västkusten är intresserade av trätorn som är hela 150 meter höga. Och nyligen inledde Modvion samarbete också med Vattenfall. Gapwaves är ett hett svenskt, än så länge ganska litet företag som har en lösning på en allt mer aktuell teknisk utmaning. Nyckelkomponenten när 5G nu ställer krav på extremt snabb och ökad överföring av data är antenner. Och fordonsradarn i mer eller mindre autonoma fordon kräver snabbhet. Så dagens antenner för 5G är baserade på teknik som kräver väldigt mycket energi. Dessutom är räckvidden begränsad. Och det betyder många antenner. Med Gapwaves patenterade antenn som kombinerar räckvidden hos 4G-antenner med hastigheten i 5G behövs betydligt färre antenner. Dessutom blir energianvändning lägre samtidigt som antennerna blir billigare. När professor Per Simon Kildal uppfann tekniken för 30 år sedan var han långt före sin tid. Nu har behoven kommit ikapp och möjligheten finns att tekniken rent av kan bli dominerande på världsmarknaden. Ett mycket gott exempel hur viktigt det är med grundläggande teknikforskning. Ledtiderna till introduktion på marknaden kan vara långa, men betydelsen av och vinsterna med banbrytande teknik är stora. Sverige är ett kunskapsland med en stark teknisk tradition. Vi har utvecklat starka innovativa företag. Vi lever till stor del av vår export. Och vi har länge satsat på att bygga ett ekonomiskt, socialt och ekologiskt hållbart samhälle. Och det ska vi fortsätta med. Frågan är hur vi kan åstadkomma en fortsatt positiv utveckling i den allt tuffare internationella konkurrensen och med globala utmaningar kring klimatet. Pågående politisk polarisering gör inte det enklare. Men den nya statsbudgeten ger hopp. Trots akut behov av stöd till pandemirelaterade utmaningar finns också ökade investeringar i kunskapsförsörjning och forskning. Visserligen är nivån på dessa satsningar lägre än vad landet skulle behöva, men övertygelsen om att en fortsatt kunskapsstrategi är nödvändigt syns tydligt. Med tanke på historiska svenska styrkor och våra framtida utmaningar hade jag dock gärna sett ett mycket starkare teknikfokus. Exemplen i mitt tal med aktuella svenska tekniska genombrott och nya företag visar att vi är ett ingenjörsland att räkna med. Men för att kunna konkurrera med andra teknikintensiva nationer, inte minst i Asien, måste investeringar i teknisk forskning och entreprenörskap öka betydligt. Vi behöver investera mer i teknikvetenskaplig grundforskning. Och vi behöver starkare incitament för nyttiggörandet av forskning, bättre fungerande innovationsstöd och ett kraftigt innovationsfrämjande regelverk. Då kommer vi se fler innovationer, starkare och helt nya industrier och affärsmodeller. Med vår starka tradition i hållbar utveckling kommer detta att ge oss
rent av möjligheten att leda den utvecklingen som kommer att rädda världen och samtidigt bevara vårt välstånd och välfärd. Och med detta lämnar jag ordet till vår preses. Ett stort och varmt tack Tulla för du är vår akademins verkställande direktör för en synnerligen intressant presentation om utvecklingen inom vetenskap och teknik. Och då återstår det bara för mig att förklara den Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademins högtidssammankomst för avslutad. Tack ska ni ha.